Vilket glitter! Det här kommer bli den bästa överraskningen någonsin! Här kommer de! Thunder, tänd på dem! 3, 2, 1... Glasmåndag! Kolla! Ni missade fyrverkerierna! Vi trodde ni var drottningen! Det var bra! Jag, drottningen! Hur står det till, ert höghet? Och nu har vi slösat bort fyrverkerierna! Jag visste att det här skulle hända. Sipp, ni behöver inte fyrverkerier för att visa att ni bryr er om henne. Och det är ju toppen, för ni har ju inga längre. Hon kanske bara är lite sen. Nej, jag vet exakt var hon är. Vad är nästa sak på den kungliga att göra-listan, Zoom? Tja, vi är lite sena, ers majestät. Men för punkt 81 skulle du... träffa mina döttrar på det kungliga torget! Aj då. Nämen, det här var en trevlig överraskning. Du skulle ju träffa oss på torget. Jag bokade till och med in en tid med Zoom den här gången. Att inte dyka upp var riktigt elakt, mamma. Och på stordagen dessutom. Ohyfsat. Åh, jag vet. Jag är så ledsen att jag gjort er besvikna. Och på den här speciella dagen också. Tro mig, det finns inget jag skulle vilja mer än att ta en paus från att vara drottning. Men det finns alldeles för mycket att göra. Då kan väl vi ge dig en paus. Vi kan sköta alla dina kungliga plikter för resten av dagen. Jaså? Vill ni vara drottningar? Kom igen, mamma. Hur svårt kan det vara? Okej då, Zoom ser till att ni alltid behöver. Hej då! Såklart, ers höghet! Fixa den kungliga att göra-listan nu! Det där är inte så illa. Oj, men har man sett? Det blir bara mer och mer. Det här kommer bli kul, eller hur? Punkt 82. Porträttet av nyfödda föt. Hallå, hörru! Kom tillbaka! Precis! Bakom med er! Punkt 95. Den officiella invigningen av den kungliga lekplatsen. Det här kommer bli lätt. Fortsätt bara utan oss! Hoppas att allt är bra. Vi gjorde det! Vi kanske är lite sena, men vi klarade det. Och hur gick det då? Nyfött föl gav mig en blåtira. Det är så svårt att vara en drottning. Kolla hur smutsig min mamma är. Jag kommer aldrig använda en sax. Sanningen är att det var fem av oss och vi var inte ens i närheten av att bli klara med den kungliga att göra-listan. Jag kan inte fatta att du gör det där varje dag. Ja, vi var nog lite för hårda mot dig förut. Du är superfantastisk. Det var väldigt rart, Pip. Tusen tack. Du tänker ju på allt. Då så, ponnyer, hugg in! Vilken dag!